tid. En minut. Yes. Det är ingen fara. Direkt sen ut. Jag har en press nu på mig här, känner jag. Måste Buddy! Buddy!
Josef, vänd! Det är det kassa, jag skulle ta ett kort och råkade stiga på stopp när jag satte igång den där. Ja, men det är lugnt, det klipper jag också. Det blir lite så nervös. Vet du. Nej, jag Nej, jag skojar. Nej. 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 N
Go!
Thank you.
Jag vill
Kan vi kolla var här? Va? Kan vi kolla var? Ja, kan du göra det? Ska du köra repris? Synar inte den funktionen finns. Det är ganska ropa på domaren. Domaren kommer hit. Det var ju bara, han ville ju bara smälla till där. Thank you.
Hej, hallå! Josef! Det är det jag får som är så mycket. Är det nu?